Otroligt, Olle här, då är jag tillbaka och som ni kan se i titeln så är det en FIFA-video nu. Ja, jag och Johan, vi har ju satt igång med F1, så har ni inte sett den videon då som alltså finns uppe nu, så tycker jag och rekommenderar jag starkt att ni kikar in den. Nu tycker jag vi hoppar in direkt i videon, vi skippar allt det här skitsnacket och jag önskar alla er en trevlig sommar, att det har varit nice, ni har haft en fin midsommar, allt det där, ja. Nu kör vi. För att som ni kan se i titeln så ska jag göra det äckligaste möjliga lag man kan göra på detta årets spel. Och har nu i åtanke att med de absolut äckligaste, ja då menar jag de värsta, de absolut konstigaste spelarna som kanske inte ska vara bäst på spelet men som ändå är det. Ja, det här är ett riktigt råttigt lag. Detta är ett snuskigt lag. Detta ska vara ett blacklistat lag som ingen ska få lov att använda. Men nu gör vi det här idag. Så! I mål, då kanske chockerar er, men det är solklart för mig. Schmeichel har varit en hjälte för mig. Jag har spelat med honom väldigt länge. Jag fick honom med ett sånt här icon player pick. Och ja, det var ett riktigt dåligt pick. Men jag valde Schmeichel och i det stora hela så har han varit helt otrolig. Bästa målvakten jag någonsin testat på något spel. Helt sinnessjukt bra är han. Så för mig... Visst, jag hade kunnat köra på hans prime moments och så vidare, men jag fick han i player pick och jag älskar just det här kortet. Första mittbacken är Rafa Varane. Jajamensan, United, det här flashback-kortet som släpptes under Team of the Year och det finns inte mycket mer att säga. Bara Varans guldkort är bland det absolut värsta tänkbara du kan spela med. Vi stod ju förra året Varane och Mondi som man då hade bredvid varandra. Fin hyperlänk som dessvärre inte finns i år. Men nu spelar han för United och det här flashbackkortet AIDS. Nästa mittback, Marquinhos Team of the Season. Jag har haft hans Team of the Year-kort. Inte haft Team of the Season-kortet själv. Däremot har jag haft hans Team of the Year-kort och mött detta Team of the Season-kortet som dessutom är bättre. En hans Team of the Year och hans Team of the Year var och ha han och varann bredvid varandra, det var snuskigt alltså. Och enligt mig så är detta utan tvekan de två stycken absolut bästa mittbackarna på det spelet du kan få. Visst, Van Dijk finns, men det är någonting med varann och det är någonting med Marquinhos, de två är vidare. Vänsterbacken jag har valt är Nuno Mendes. Jag vet inte hur man uttalar det, men Nuno Mendes kan vi säga. Ja, det kan vi göra. 99 i pace. Och ja, det här kortet bra på att försvara alltihop och kan länka fint med Marquinhos. Har kört ett par matcher med honom, 4 matcher. Har varit suveränt bra. Visst, Cancelo, det kan diskuteras att han är bättre, men det råttigaste kortet tycker jag i alla fall är Nuno Mendes. Men med tanke på att detta kortet är i princip gratis och länkar med Marquinhos så gör det honom till en råtta. Så enkelt är det. Högerback, Klaus. Och här har jag kört Hakimi förut. Tycker Klaus är mycket, mycket bättre. Sjukt nog. Klaus, hans... vad var det? Klaus headlinerkort hade jag sen tidigare. Sen fick han Tots-kort och sen har jag kört med honom sen dess. Ni ser, jag har visserligen bara spelat 4 matcher. Jag har inte spelat så mycket FIFA på senaste. Överhuvudtaget knappt någonting i sommar. Men Klaus, det är min favorit. Fast den grisigaste. Och nu ni, nu kommer vi till det lite mer spännande fältet, alltså mittfältet, för att sedan att ni ska få bevittna det absolut värsta ni har sett i era liv. Men först upp, Tchouameni. Kolla det här kortet. 88 snabbhet, 87 skott, 91 passningar, 92 dribblingar, 92 försvar, 97 fysik. Tchouameni, detta kort har jag mött ett par gånger och ja, detta spelet är ju uppbyggt på ett väldigt, väldigt konstigt sätt. Det spelar absolut ingen roll om du är duktig på spelet. Det spelar absolut ingen roll om du är jätte dålig på detta spelet, för att ta dig förbi Tchouameni, det gör man inte oavsett. Nästa spelare är Verratti och detta kanske chockar er, men detta kortet är... bland de bättre korten jag har spelat med. Vi har spelat med honom tidigare och ni har sett det. Men det här kortet, det är någonting magiskt med detta kortet. Han är så fruktansvärt bra så det finns inte. Länkar fint med Neymar och alla från PSG också för den delen. Då det inte finns så många centermittfältare som är nice som du vill spela med. Så därför gjorde jag Verratti och det visar sig att han är en gris han också. Så ja. Men nu är det som så här att vi har 4 stycken råttor. Och jag tror att vi alla... kan vara eniga om att detta är de 4 absolut värsta spelarna på spelet. Atal! Det nya Atal-kortet. Jag har inte spelat med honom. Jag har mött honom 2 gånger och han finns inte. Han är så bra. Varje år får han någon form av konstigt kort. Antingen är det någon foot birthday eller vad det än är.
Men Atal, oj oj oj, kolla det här, 5 star weak foot, 4 star skill moves. Jag tror han hade 5-5 ett år, om det var förra året eller förra året innan dess. Men det spelar ingen roll, så länge han har 5 star weak foot och ja, ni ser, vindsnabb, bra dribblingar, kan försvara, kan göra allt. Och nu till det alla har väntat på, de 3 grisarna längst fram, de finns inte, det finns inget att göra åt saken. Har du dessa 3 i ditt lag så är du bäst på spelet. Det spelar ingen roll om du har en 99 Ronaldo, 99 Messi och en Mbappé där uppe eller Neymar. Det spelar absolut ingen roll. Du behöver inte någon av dem, utan de du behöver är först och främst en Fekir. Och ja, det här Europa League-kortet som kom ju en SBC här i år. Jag gjorde inte den SBC:n. Jag har aldrig ångrat mig så grovt någonsin. Jag behövde det där kortet i mitt liv för kunna vinna matchen, men jag gjorde inte det och jag tabbar mig totalt. Jag vet att många av er gjorde det där kortet och ni vet hur bra det är. Nu har Fekiren Team of the Season som jag har mött alldeles för många gånger. Och alldeles för många gånger. Fruktansvärd människa. Och nu till den första anfallaren. Oj, oj, oj. Som varje år har ett väldigt trevligt rykte. Ben Yedder, den lilla råttan. Oj, oj, oj. Det här kortet har jag faktiskt testat på kanalen. En av de absolut bästa spelarna jag någonsin testat på ett spel. Och det låter fruktansvärt att säga det. Men det är ju så det är. Och till sist. Vem har vi då om inte Benzema? Det här kortet är, jag struntar i att prata om han. Men han fick ju ett flashbackkort. Ska inte vara jättebra, men ja, bäst i år. Det här är Europa League för Fekir-kortet och flashback Benzema. Det är de jag haft absolut störst mardröm om i år. Aldrig varit med om 2 kort som är så pass irriterande att möta. Och här har ni laget, alltså det grisigaste laget man förmodligen kan ha på spelet. Vi har en Atal, vi har en Ben Yedder, vi har en Fekir, vi har en Benzema. Det kan inte bli så jättemycket mer äckligt än vad det här är. Plus att jag har försökt få till så mycket kemi jag bara kan. Här har vi de värsta spelarna i mitt tycke. I alla fall från trion här uppe. Det tror jag nog vi alla kan vara eniga om. Så jag kommer göra som så här nu, att jag kommer ta och hoppa in i någon match och förhoppningsvis demolera vårt motstånd. Nu kör vi. Fungerar. Oj, det var många ikoner. Puskas. Ja, lite halvfattiga ikoner. Men han har varann. Det är allt man behöver. Kom igen nu, era råttor. Benzema, 98. Det är bara att springa. Titta här. Aj. Benzema är off. Ja, det är klart han är. Och han är dessutom onside. Jag vet inte varför jag inte skjuter, men Fekir. Ja. Han lämnar direkt. 0-0. Han ville inte ens. Han ville inte ens. 0-0. Jag antar att jag får det jag förtjänar när man har ett sånt här lag. Här vill jag visa er någonting. Just det! Vi är squad battles. Jag vet inte om ni har sett det här. Eller om ni har sett det på våran Instagram. Eller på någon av de andra grabbarnas Instagram. Eller min Instagram. Men ja, vi spelat ytterligare en gång. Som om det inte vore nog med 254 kit och 254 badge. Så är vi squad battles också. För det är där man hänger. Ja. Vem ska bli nästa offer? Det är frågan. Det är ju frågan och... Oj. Tjomeni. Benzema. Benzema. Där är det. Direkt. Enkelt. För enkelt. Oh, vilket mål. Ben Yedder. Åh, det är så fint. Det är så fint. Vilket snyggt mål. Och vet du vad som ingår när man har ett sånt här lag? Jajamän. Det är varann. Juuuush, Michael. Marquinhos, väldigt fint. Och så anfaller vi direkt. Tchouameni. Jajamän. Där ja. Och så hinner vi få en fot på den. Det gör vi inte. Så ja. Benzema. Kant. Och så ser jag där borta. Och där är den. Jajamänsan. Ben Yedder. Ni vet vad som händer. 2-målsskytt. 3-1. Jajamänsan. Och förbi också. Det gör han inte. Han. Igen. Jajamensan. Vi vet hur det är. Då kontrar vi Benzema. Hoppa. Där ja. Och så är det Fekir. Varför chippar jag? Jag vet inte vad. No mercy framöver. Det är bara att lägga in den. Eriksen. Frisparken. Ska han sätta den? Jag ska Schmeichel rädda oss ytterligare en gång. Låt stå och se. Tur det. Det är så
så lätt att försvara. Ja, men det där aldrig att det är frispark. Åh, oh, Schmeichel, din gud. Kom igen. Bara 3-1 halvtid. Jag är väldigt, väldigt besviken på mig själv. Bra, Marquinhos. Kom igen. Så ja. Där ja. Där ja. Benzema. Det är dags. Och vi gör det enkelt för oss. Och vi gör mål. Jajamensan. Klart vi gör. Nu så. Benjeder. Och så gör vi sådär. Jajamän. Där är han igen. Oj, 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 oj. Michael! Jaja, Fekir. Och så Benjeder. Vi testar panga. Aj. Benzema hattrick. Jag förväntar mig inget annat. Om jag ska vara helt ärlig. Nästa offer. Mm. Alltså det är inte jättebra, men där är det kört. Där är det kört. Det är Benzema. Nej. Där jag kan inte kolla. Kolla. Han måste göra en offside-fälla. Nej, det gör han inte. Och då måste han vara rökt. Nej. Där är den. Jajamensan. Såja. Han ska reach-quitta. Fekir till Benzema. Håller ifrån lite. Vad gör Fekir? Han gör sådär. Offside. Snyggt. Och så igen. Och så har vi en falsk nia Benzema snett inåt bakåt som skjuter i första stolpen. Och den sitter. Klart att den gör. Nej, det är inte kul alltså. Titta på det här. Men ja då. Aj, aj, aj. Satan! Nej, tråkigt att jag ska släppa in i 45, men det borde inte vara några bekymmer för oss, va? Oh ja. Fekir. Nej, det är så enkelt så jag kan inte förklara det för er. Jag kan inte förklara det för er. Åh, Schmeichel. Han är så jobbig Vratti, alltså. Det är... Och det är onside. Och vad gör vi då om inte Sweaty? Jajamensan, gör vi så. Ja, ja då. Jaha. Åh, nej. Aj, aj, aj. Man får med sig allt. Jag säger det. Alltså, det är något... Det är bullshit här spelet. Rakt igenom. Nej, vi får med den också. Såklart. Ja då! Så ja, så varje gång. Jag beter mig alldeles för dåligt i denna vid, men det är okej. 6-1. Aj, det här var... Det här var kul. Men fruktansvärt på samma gång. 4 mål denna matchen. Nej, nej, det här var annorlunda, minst sagt. Så ja, vad säger man om detta laget då? Det är visserligen bara 2 matcher vi har spelat, men känslan alltså. Allt från försvaret till mittfältet till anfallet. Anfallet, ja, jag vill egentligen bara ta och avsluta videon här för att det känns som att jag summerat det ganska bra. Detta var riktigt, riktigt kul var det, måste jag säga. Måste jag ta med det, men... Det var fruktansvärt på samma gång. Så nu ber jag så jättemycket om ursäkt. Så jag tar och öppnar denna för er för att förhoppningsvis kompensera mig själv. Så pang. Vi hoppas att vi får någon fin kille här nu. Annars så... Ja, det är Toni Kroos. Det är som vanligt. Men om du gillar denna videon så vet du var den här prenumerationsknappen befinner sig. Tryck på den. Gör mig lycklig. Och ha en trevlig sommar nu. Så... Syns vi nästa video. Jag tycker att vi gör det, va? Så gilla. Ni kan inte dislika längre. Det går inte. YouTube har tagit bort den funktionen. Men kommentera här nedanför vad ni skulle vilja se. Gilla videon. Det är det ni får göra. Och prenumerera. Ringklockan också. Vinkele. Puss på dig. Hej.